och god morgon. Jag tänkte vlogga idag. Jag sitter här i skatten Satsumas och kollar på Margos nyaste vlogg, tänkte jag. Men idag har det ju gått lite mer än en vecka över tiden. 8 dagar efter BF. Och vi ska till barnmorskan senare idag. Och då ska de kolla hur det har mjukats upp och vad som har hänt så där. Sen så kan de även göra en hinsvepning och jag tror att jag vill det. För de sa att i vissa fall startar ju det här igång förlossningen på folk. Men det är vanligast att de gör det på hos omföderskor. Och jag har ju aldrig fått barn förut. Men ska de ändå in och hålla på i snippisen så kan man ju lika gärna göra en hinsvepning också, tänker jag. För att vi har väntat så länge nu, känns det som. Och jag har sovit så dåligt i natt. Så skulle förlossningen börja så. Alltså jag måste vila lite grann till idag på dagen. För först vaknade jag skittidigt och gick upp och åt frukost och så. Sen vilade jag lite till och nu ska jag äta den här. Sen får vi se om jag ska vila mer alltså. För att man vet ju aldrig. Ska jag föda barn så vill jag gärna vara lite pigg. Ja, det här var ju då fulaste ljuset i världshistorien. Men skitsamma. Jag står här och gör lite ansiktsmask. Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Använder jag från The Body Shop. För att jag försöker bli lite fräsch. Så här, jag har varit förkyld. Och jag funderar på om det är därför bebisen faktiskt inte har tittat ut än. Man vet ju inte om det är så här kroppen som väntar på att jag menar att jag ska bli mer frisk och orka typ, men jag vet inte. Men nu är jag inte jätteförkyld i alla fall. Jag är så här lite täppt i näsan och lite snorig och så, men det har varit så mycket värre. Så det är inte, alltså nu känner jag mig inte sjuk. Det är inte så här att man känner sig lite halvt ofräsch när man har varit sjuk. Så ja, jag vet inte om det här kommer hjälpa någonting. Ser inte så fräsch ut just nu i alla fall. Men ja, så jag funderar i alla fall på om det är därför bebisen inte har kommit ut. Vilket i och för sig är lika bra. För att, alltså jag var inte så orolig för att jag själv skulle föda när jag var förkyld så. Det är mer för bebisens skull som jag inte vill. Alltså man vill ju inte smitta sin bebis det första man gör när den kommer ut. Så att på så sätt har det ju faktiskt varit bra att bebisen inte har kommit än. Men nu så har jag varit förkyld ett tag och det börjar bli bättre. Så att jag tror inte att smittorisken är sådär jättefarlig just nu. Även om inte bebisen har direkt så mycket immunförsvar nu. Men jag har hört av folk som har varit värre sjuka och fött ändå. Och det har gått bra så. Ja. Men det här med att gå över tiden allmänt är ganska jobbigt faktiskt. För att vi trodde ju verkligen att bebisen skulle födas runt BF eller lite tidigare. Även om det sägs vara vanligare att man föder senare så trodde vi ändå det. Men nej. Och jag ville också ta upp med, vet inte om folk känner igen sig som också har gått över tiden. Men alla frågar ju hela tiden om en barn. Har du känt något än? Har bebisen kommit än? Är det någon bebis på gången? Ja men så här. Och om det är ens närmaste som frågar så antagligen har ju inget hänt eftersom att jag inte har sagt det. Men alltså jag vill inte vara taskig för de frågar ju bara för att de bryr sig och längtar också jättemycket efter bebisen. Men det är ändå ganska frustrerande när man själv väntar och väntar och väntar och dagarna känns mycket mycket längre än vanligt. Och så fort man kanske inte tänker på att man väntar på bebisen, som man typ tänker på alltid, så är det någon som frågar bara, har du känt något än? Är det någon bebis på gången? Alltså så det blir liksom i ens hjärna hela tiden. Och det underlättar inte precis om man säger så. Så emellanåt har jag faktiskt varit jätteirriterad på när folk frågar om bebisen är på gången. Men jag vill inte vara irriterad för att jag vet ju att de frågar bara för att de längtar efter bebisen och bryr sig och sånt där. Men åh, jag har ändå varit
jätteirriterad, men inte alltid alltså. Så kolla någon på det här som har frågat det här, så är det inte. Jag har alltid varit arg på er varenda gång jag har frågat liksom. Men ibland så blir man så här, så här, att jag redan känner stress över att det känns ju typ som att bebisen kommer vara kvar i magen för alltid. Och det är faktiskt inte jättekul när folk bara säger saker. Till och med personalen på vårt närmaste ICA har liksom frågat och så. Så ja. Och just nu känner jag att jag kan prata om det, för att just nu känner jag mig inte irriterad över det faktiskt. Man kanske inte ska sätta sig och prata om det medan man är irriterad. Då kanske man säger saker man inte menar. Så du, ja. Alltså, man vill ju bara så här, det folk tjatar hela tiden, bara, ja, ah, men glömde jag säga att bebisen kom förra veckan? Så här, som att, för att det är självklart att jag kommer säga till. Ja, nu är jag inte irriterad, men det är så här, de, vad ska vi säga, de tillfällena då man själv bara känner sig frustrerad över att det inte händer någonting och man känner ingenting, och så sitter man och tänker på det, då är det inte som sagt superkul om någon bara, har du känt något än? Och så är det det man sitter och nästan mår dåligt över, så är det inte så jättekul. Men för det mesta har jag inte mått dåligt eller så, men det är några gånger jag har blivit så här, frustrerad, så det är lite arvunnit över. Men oftast så, som sagt, så är mitt humör ganska bra. För bebisen kommer väl någon gång, får jag hoppas. Även fast det känns som att det kommer vara kvar i magen för evigt, som jag sa. Ja, nu känns det som att jag har babblat på det, om det hur länge som helst, så står det så här fulast i huset, så jag kanske ska göra någonting annat. Jag kollade lite här på ringar. Just nu har jag ingen ring för att jag har blivit så svullen. Men jag och Tobias är ju förlovade. Och jag funderar på hur man ska göra när man gifter sig. För vi ska ju gifta oss. Vi har ju, alltså, egentligen skulle vi redan velat vara gifta, eller vad man säger. Men det har kommit lite emellan nu, så man vill prioritera bebisen först och sen gifta sig. Men jag funderar på så här, ska man ha två ringar? För att sån här hade ju varit väldigt, väldigt snygg ihop med min ring. För det här är samma märke också. Jag har typ en sån här utan de här diamanterna på sidan, bara en diamant i mitten. Eller ja, typ som den. Förresten. Sån här har jag. Fast utan de här på sidan. Så jag funderar på om man kanske ska kombinera den ringen med typ den här. Eller ska man byta ring helt och hållet? Och vad gör killen? För nu för tiden har ju killen också förlovningsring oftast. Det har ju Tobias i alla fall. Har han också två ringar eller byter han ring? Så himla krångligt. Tänkte att jag visar ringen istället för att bara prata om den här. Är ju min förlovningsring jag har då. Håller på att torka här. Det jag skulle säga är, igår, så här, ni vet såna här, ja, såna här bokstavstavlor. Jag ska visa bättre sen. Ni som följer mig på Instagram har ju sett den här redan. Men det är så många som har varit gravida och skrivit så här jättefina citat och grejer på såna här. Men jag kom inte på någonting, så vi var fotade vi igår. Och så skrev vi bara försenade unge, för det är det som man känner nu liksom. Så är den. Så om ni vill kan ni följa mig på Instagram, för att jag kommer uppdatera där också när någonting händer. Antagligen, man vet ju inte hur förlossningen kommer ske. Om det kommer vara dramatiskt, om det inte kommer vara dramatiskt. Man vet ju inte, kommer förlossningen starta i den här videon kanske, eftersom att vi ska göra hinsvepningen. Man har ju ingen aning. Men jag tänkte i alla fall, det är ju lättare att i alla fall uppdatera oftare och mycket på Instagram story. Så om ni vill får ni jättegärna följa mig på Instagram. Så ja. Men jag tyckte i alla fall att det var lite kul, för att jag ville så här passa på och hinna fota någonting på magen och den här tavlan, för att det är ju väldigt fint när man gör det. Men samtidigt bara kom jag inte på någonting och bara så här var frustrerad i stunden, så bara blev det försenad unge. Men det blev lite kul också faktiskt. Får se om jag hinner att fota någon mer, om jag kommer på så här något fint citat eller så. Men man vet inte. Ungen kanske väljer att
titta ut. Och då är det ju för sent att fota magen. Så det var därför det blev som det blev med den här bilden. Kolla på Gilmore Girls, det här är ju typ jag. It's not coming out. Insane. And it's growing all the time. I've forgotten what it's like not to be expanding. I'll explode and slime the whole room. People could die. I looked up an elephant's gestation period. 22 months. You're not an elephant. Och jag var precis på toa och nu kommer lite äcklig information. Jag tror att kanske det kom ut en till del av slemproppen. Jag kanske inte behöver säga så här, så äcklig information, jag säger det. För att jag tror att det har kommit lite små bitar ibland. Och sen var det här om dagen så kom det lite mer. Och sen även nu. Så jag tror att det kanske är det som har hänt. Jag har läst att det är lite svårt att veta. För att det kan ju komma ut en och det andra ursnippet när man är gravid. Men jag har inte haft problem med det. Eller vad man ska säga. Så därför tror jag att det är det som har hänt. Jag hoppas det i alla fall. Så att det händer någonting. Men jag tänkte att jag ska sätta mig vid datorn lite. Äta lite grann och redigera det materialet jag har i den här vloggen hittills. Och sen så kommer jag såklart fortsätta vlogga. Men jag tänkte så här, om det händer någonting i som har med förlossningen att göra i den här vloggen, så vill jag kunna redigera det sen ganska fort. Så jag tänkte att redigera det nu lite grann fram till det material jag har nu. Så går det ju snabbare att redigera in det andra ifall någonting skulle hända. Så att jag kan uppdatera på YouTube. Nu är ju inte uppdatera på YouTube kanske min högsta prioritering när jag ska föda barn. Men hinner jag göra det så kommer jag absolut att göra det. Så ni vet. Så att det kan ju vara så att någonting börjar i den här vloggen. Och att jag hinner ladda upp det. Alltså det är så spännande. Jag tycker bara det är spännande, så jag har aldrig varit rädd för att föda barn eller något sånt. Jag vet inte om det är onormalt. Men jag har inte för en enda sekund känt mig nervös eller rädd eller något sånt där. Så jag hoppas det håller i sig. Ja. Så nu ska jag bara redigera, äta lite. Får se om jag hinner göra något annat innan Tobias kommer hem. För han är på jobbet förresten, det kanske jag inte har sagt om, men ni kanske förstod det. Så ska vi sen åka till Kvinnohälsan och ja, till Kvinnohälsan här i Norrköping som har barnmorskor och sånt där. Så de ska kolla lite hur läget är. Se om det är något på gång eller sådär. Så det ska faktiskt bli spännande. Så det, ja, vi hörs snart. Nej. Nu har Tobias hämtat mig som ni ser. Så nu ska vi åka till Kvinnohälsan. Yes. Veva igång bebisen. Ja, vi får se om det funkar. Tror du det? Ja, det hoppas jag. Så nu är vi framme, så nu ska vi gå in. Jag filmar nog ingenting där inne, för det vill de väl inte att man ska göra. Så då får man respektera dig. Ja. Och jag vill inte filma ändå när någon ska gräva i min snus helst, men så, ja, vi hörs sen. Så, då blåser man sig lite. Och kallt är det också. Nu har vi i alla fall gjort det där. Och vad ska man börja säga? Hon sa att din livmodertapp var nästan helt utplanad. Och att ja, det var en centimeter öppen typ. Ja. Och så vev hon runt i livmodertappen. Ja, och gjorde den där hinsvepningen. Ja. Får se om det händer något med det. Och så sa hon också att hon inte trodde bebisen hade så mycket hår, för hon petade på bebisens huvud. Ja. Roligt. Men hon sa, hon var inte helt säker, men hon trodde inte. Nej, hon trodde inte det var någon större kalufs. Nej. Så vi får väl se. Ja. Ändå coolt att man kan känna det nu. Ja, det är också häftigt. Tänk att hon har petat på våran bebis. Ja, innan jag gjorde det. Ja, det kommer hon ju göra hur som helst. Då kan vi hitta ut vad. Ja, det är klart. Ja, skit. Ja, men det var det vi fick reda på. Mm. Så hon sa sist hon gjorde en hinsvepning så kom barnet dagen efter. Så ja, vi hoppas ju på att det sätter igång alltså. Ja, så vi får väl se. Men ja, vi bokar också in ett möte på förlossningen om det inte hinner starta sig själv. Den
5 oktober. Men då är det ju inte sagt, de gör ju kanske inte något just den dagen. Nej, men kanske. Ja, men då bestämmer man i alla fall. Mm. Hur man ska sätta igång förlossningen. Men förhoppningsvis kommer ju bebisen innan dess. Ja, det hoppas jag med. Jag orkar inte vänta mer. Nej. Men bebisen verkar inte fatta att den ska komma ut. Nej, men hon trodde i alla fall nu senast om typ 9 dagar. Senast sa ju hon att hon trodde. Ja, det är för att då sätter de ju absolut igång det. Ja, men det är om en vecka och sen 2 dagar efter det. Ja. Därför var ja, det senast om 9 dagar. Ja, men trodde hon ju. Men det blir förmodligen inte senare än så. Så senast om 9 dagar. Men förhoppningsvis innan. Så vi får väl se, helt enkelt. Nu börjar jag tänka komma. Ja. Men jag är 1 centimeter öppen. Kanske mer nu när hon vevar omkring lite. Ja, vi får se vad som händer. Ja, hoppas att du börjar få verkar. Ja, hon sa ju att man kunde ha det. Man skulle inte planera in och göra så mycket nu ikväll. I alla fall. Jag lagar mat. Ja, så vi åker väl hem nu. Lagar mat och så redigerar jag den här videon. Så vi kanske avslutar videon nu. Ja, det är lika bra. Vi ska bara åka och handla, det är inte så spännande. Så hinner jag i alla fall ladda upp den här videon, tänker jag, ifall något skulle hända. Ja, köper det. Nu åker vi hem. Så får du följa mig på Instagram eller någonting, så får jag väl uppdatera där om något verkligen sätter igång. Så då vet ni i alla fall läget. Ja, eller på hans Instagram då. Ja. Hoppas i alla fall att ni får se bra dag. Yes. Puss. Hej. Nej. Aha. Jag försökte få en puss. Jaha, jag såg inte.